Tja! Nu ska vi jobba med potenslagar igen. Och den här gången så ska vi titta på vad betyder det egentligen om jag har ett tal, till exempel 3, och tar det upphöjt till 0. Just. Jo, enligt definition. Man har definierat att vad som helst upphöjt till 0 alltid är lika med 1. Det är samma sak som 1. Men det finns en bra anledning till varför man har sagt att vad som helst upphöjt till 0 är 1. Till exempel att 3 upp till 0 är 1. Om vi tittar på till exempel det här talet. Jag tar 3 upphöjt till 5 och delar det med 3 upphöjt till 5. Ja, dels så ser jag att det här är lika med 1. Ja, det är lika med 1. För så fort jag har samma sak i täljare som i nämnare så måste det bli 1. Så det här är lika med 1. Men om vi tar samma sak igen men kollar på potenslagar som vi har lärt oss istället. 3 upp till 5 delat med 3 upp till 5. Då sa vi att om vi hade division mellan två potenser och de potenserna hade samma bas, i det här fallet 3, så kunde vi addera subtrahera exponenterna. Täljarens exponent minus nämnarens exponent. Och då får vi 3 upp till 5 minus 5 som är 0. 3 upp till 0. Så potenslagen säger att det här är lika med 3 upp till 0. Men vårt sunda förnuft och logik säger att har jag samma sak i täljare som i nämnare så måste det bli 1. Men 7 delat på 7 är 1. 38 delat på 38 är 1. Och här står det samma sak i täljare som i nämnare. Det måste bli 1. Och vi kan inte få olika svar om vi gör på olika sätt. Så, därför har man sagt då att 1 är samma sak som 3 upp till 0. Den ettan måste vara samma sak som resultatet vi fick här, 3 upp till 0. Och helt generellt så säger potenslagen att vilket tal som helst, skriver med ett A, upp till nolla, är alltid lika med 1. Och så är det alltid. 78 upp till 0 är lika med 1. 1 miljon upp till 0 är lika med 1. Och så vidare. Men det här talet får faktiskt inte vara 0. 0 upp till 0 är inte definierat, säger man. Men annars så kan det här talet A vara vad som helst. Vad som helst upp till 0 är alltid lika med 1.